Vi ska prata om strukturen hos linjära avbildningar. Det vill säga, att vi ska studera i huvudsak två nya begrepp i den här filmen. Nollrum till en linjär avbildning och bildrum till en linjär avbildning och hur de där hänger ihop. Så för vanliga funktioner så tittar man ibland på nollställen och mängden av nollställen till en linjär avbildning kommer vi kalla för nollrum och så tittar vi på värdemängden till funktioner. motsvarande och det Värdemängden för en linjär avbildning kallar vi för bildrum. Nollrum och bildrum. Eh, det ska vi studera i den här filmen. Vi börjar bara med att påminna om vad vi håller på med. Vi håller på med linjära avbildningar. så att En funktion L från RN till RM är linjär. Sägs vara en linjär avbildning eller en linjär transformation om för alla vektorer x och y i Rn och alla tal t gäller att l av x plus y är samma sak som l av x plus l av y och l av tx är samma sak som t gånger l av x. Det är definitionen på vad man menar med att en, en avbildning eller en funktion, l, är linjär. Och sådana avbildningar, L, från RN till RM ges av multiplikation med en M gånger n matris, har vi sett. Och den där matrisen så är bilderna av basvektorerna de är kolonner i den där matrisen. Det finns notation som är bra om man vill kunna läsa text om linjära avbildningar. Till den linjära avbildningen L så skriver man en L inom en hake så här och då menar man matrisen för den linjära avbildningen L. Eller om man ska vara noga standardmatrisen för den linjära avbildningen L. Det är notation för den matrisen. Och motsvarande då, om man har en matris A så vill man kunna tala om den linjära avbildning som ges av multiplikation med den matrisen och då skriver man den F sub A. här ett litet funktionsbokstav och sen matrisens där nere. Då. Det är en notation för, för um, avbildningen som hör till matrisen A. Så det är lite notation som är bra att hålla på med. Och, eh, vi har exempel på linjära avbildningar, har vi sett. till exempel projektioner, speglingar och många andra. Varje avbildning som ges som multiplikation av en matris är ju linjär. Men vi har också de här geometriska som vi har sett. Projektioner på linjer genom origo, speglingar på plan genom origo. Många olika såna exempel på linjära avbildningar har vi sett som då ges av matri multiplikationer, matriser. Det finns förstås massor med avbildningar som inte är linjära. Till exempel vanliga X2-funktionen från gymnasiet. F av X lika med X2, en funktion från R till R. Man stoppar in ett reellt tal och får ut ett reellt tal som är kvadraten på det första talet. Den kan inte vara linjär eftersom den inte uppfyller det här första villkoret. Ta till exempel f av x plus x det vill säga f av 2 x. F av 2 x är 2 x i kvadrat, det vill säga 4 x2. Men f av x plus f av x det är 2x2. Det är inte samma som 4x2. Så den funktionen uppfyller inte det där villkoret. Så för envariabelfunktioner... De enda envariabelfunktionerna som uppfyller de här villkoren och som är linjära avbildningar det är då funktioner där man räknar ut funktionsvärdet genom att ta ett tal gånger variabeln x. K gånger x. Det är de enda funktionerna från R till R som är linjära. Det vill säga funktioner vars grafer är linjer genom origo. Andra avbildningar som inte är linjära, det är till exempel jag har skrivit upp en här. G av XY lika med XY i första koordinaten och roten ur X2 plus Y2 i den andra. För att vi ska få en linjär avbildning så får vi aldrig multiplicera variabler med varandra. Det är otillåtet, då, för det, blir, det kommer aldrig uppfylla de här villkoren. Och man får inte ta roten ur och man får inte kvadrera en variabel. Utan Det man får göra med variablerna det är att ta ett tal gånger första variabeln plus ett tal gånger den andra variabeln plus ett tal gånger den tredje variabeln och så vidare. Inga andra operationer blir linjära avbildningar. Då. Så har vi sett några exempel på linjära avbildningar exempel på avbildningar som inte är linjära. Um, och Då ska vi börja studera hur de här linjära avbildningarna beter sig. då. Jag tänkte vi skulle värma upp med den här lilla satsen. Linjära avbildningar bevarar linjer. Det vill säga om man tar en linje i RN och så stoppar man in alla punkter på den, på den linjen i någon linjär avbildning och så tittar man på funktionsvärdena, vilka funktionsvärden man får, då kommer de också att ligga på en linje. Så linjära avbildningar avbildar linjer på linjer. Det vill säga linjära avbildningar kan inte kröka, någon, göra någonting krokigt som inte var krokigt redan från början. Utan det. Bevarar linjer. Det, kan, det som möjligtvis kan hända är att det urartar så att en linje avbildas på en punkt. och Varför blir det så då? Ja, men om vi tittar på en ta en linje här, den här linjen, inte L nu, det var ett dåligt val av namn. Om vi tar den här linjen här, så kan vi beskriva den, om den ligger i RN, så kan vi beskriva den med parameterform som att vi först ska ta oss till någon punkt med ortsvektorn till den punkten P och sen så ska vi från den punkten vi har här då stega oss fram i den riktning som anges av den här vektorn V, riktningsvektorn. För. För så i parentesen här har vi en parameterframställning för den här linjen som vi tittar på. Och vad kan den linjen avbildas på då under den här linjära avbildningen L? Om Vi antar att L är linjär. Vilka funktionsvärden får man på det här sättet om man tar L av punkter på den här linjen? Jo, det är lätt att se för L om L är linjär då uppfyller den ju de här två kraven på en linjär avbildning så vi kan dela upp en summa och bryta ut en konstant så att L av P plus Tv det blir alltid samma sak som L av P plus T gånger L av V och tittar man då i bildrummet här, RM så betyder det här att vi först får ortsvektorn till en punkt det här är ju en vektor i RM som går från origo till någon punkt. då. Om det här är origo så går den här ortsvektorn till den här punkten med koordinater som anges här. Och Sen så ska vi stega oss fram med hjälp av t här. T får ju vara vilket reellt tal som helst. Då. Parameterframställningen av en linje här så är p och v fixa vektorer och t genomlöper de reella talen om ni kommer ihåg parameterframställningen för linje och Tittar vi på det här, bilden av den där linjen, den ser ut så här. Så först går vi från origo till någon punkt med någon ortsvektor till den punkten, då, L av p. Det här är ju en vektor i rm. Och l av v är ju någon vektor i rm. kanske är den. Och sen ska t då, ska vi ta t gånger den vektorn medan när t genomlöper de reella talen. Så det betyder att vi får, vi får stega oss fram här längst den riktning som anges av den riktningsvektorn, L av V. Så bilden av den här linjen under den linjära avbildningen L, det blir en linje. Det kan inte bli något annat. Jo, det kan det faktiskt. I och för sig. i och Nämligen det som kan hända, det är att L av V här är en nollvektorn. Då kollapsar det här, så det enda vi får är punkten som sitter här. Det kan hända att det hela processen kollapsar genom att L av V är nollvektorn. Då blir det, bilden av linjen blir bara en punkt. Men om L av V inte är nollvektorn då får vi en linje här, så att bilden av en linje blir en linje. Så då har vi bevisat den här satsen som säger att linjära avbildningar bevarar linjer eller möjligtvis kollapsar dem till punkter. Men det blir ingenting annat. Så, vi ska alltså studera eh, strukturen hos sådana här linjära avbildningar och det första vi såg nyss det var att de bevarar linjer. Eh, ett sätt att uttrycka det är att säga att linjära avbildningar är avbildningar som respekterar den linjära strukturen i Rn. Den linjära strukturen är ju att man har en addition och en multiplikation med skalär och linjära avbildningar respekterar den linjära strukturen. Det är ett sätt att uttrycka att de bevarar linjer. Eh, nu ska vi titta på andra egenskaper hos linjära avbildningar. Så Låt L vara en linjär avbildning då, från RN till RM med matris A som då behöver vara en M gånger N-matris. Då ska vi definiera två nya begrepp, nollrum och bildrum. Så om man har en sån här linjär avbildning L med matris A då är mängden N, det vill säga mängden av alla X i RN sådana att L av X är nollvektorn. Eller ekvivalent, samma sak, mängden av alla X i RN så att A gånger X är nollvektorn. Den mängden N är ett delrum till RN och detta delrum kallas nollrummet eller kärnan. Båda de orden används för den här, här mängden N. Nollrum och kärna till den här linjära avbildningen L eller, om man hellre vill uttrycka det så, till den här matrisen A. Så det är nollrummet till en linjär avbildning eller matris, eller kärnan. Så har vi en annan mängd B som definieras som alla y i Rm sådana att lx är lika med y för något x. Eller ekvivalent alla y i Rm sådana att ax är lika med y för något x. Den här mängden B kommer att vara ett, ett delrum till Rm. Det är alltså mängden av alla funktionsvärden till den där linjära avbildningen L, om vi så vill. Värdemängden. Fast det kallas oftast inte värdemängden när man har att göra med linjära avbildningar utan det kallas för bildrummet. Bildrummet till den linjära avbildningen L. Eller till matrisen A som ger den linjära avbildningen. I fallet matris så kallas det här bildrummet ofta också för kolonnrummet till matrisen. Och vi har egentligen redan bevisat att de här två mängderna, N och B, blir delrum. Att N är ett delrum till Rn Det är ju för att det är ett lösningsrum till ett homogent linjärt ekvationssystem. Det har vi i tidigare film sett att lösningsmängder till linjära eh, ekvationssystem som är homogena... Såna lösningsmängder är delrum. Det har vi sett i en tidigare film. Så N är ett delrum, och vi ser ju att det ligger i Rn. Då, så att det är delrum till Rn. B, då? Ja, B blir ju, kan man ju skriva som spannet av A's kolonner, om man så vill. Om vi tittar på B, B och uttrycker det på det här sättet så det är mängden av alla Y som får som matrisen A gånger något X. Men A gånger X kan man ju skriva som en linjär kombination av A's kolonner. A gånger X är ju då X1 gånger första kolonnen plus X2 gånger andra kolonnen, och så vidare. Så det betyder att den här mängden B, det är allting Y som man kan få som linjär kombinationer av A's kolonner. Så B är alltså span av A's kolonner. Och Vi har tidigare sett, in, i en tidigare film sett att, att spannet av ett antal vektorer, det linjära höljet av ett antal vektorer, det blir ett delrum. Och de där vektorerna ligger ju nu i Rn. Då. Så då ser vi att bildrummet, eller kolonnrummet, är då ett delrum till Rm i det här fallet. Så de här två, med, givet en linjär avbildning L eller dess matris A, O, oavsett om man vill se det som en linjär avbildning eller som en matris. Då är de här två mängderna N, som blir nollrummet, som är en delmängd av Rn och bildrummet B, då, som en delrum till Rm. De två kommer att vara viktiga för att beskriva strukturen hos den här linjära avbildningen, L. Eller den här matrisen, A. Jag ska se ett par exempel. på ett par geometriska avbildningar. vi börjar med den här linjära avbildningen som är, består i projektion på linjen med ekvation y lika med x i R2. Jag har ritat linjen här. Då. Och vi ser ju lätt att 1,1 1 är en riktningsvektor för den linjen. Och så ska vi projicera alla andra vektorer ortogonalt på den. Det är en linjär avbildning. Vad är nollrummet till den avbildningen. Det här är en linjär avbildning från R2 till R2. Projektion på en linje här. den här linjen. Vad är nollrummet till den avbildningen? Ja, Så fort man tar en vektor som är lite snesa här i förhållande till den vektorn så blir ju projektionen någon vektor. Enda chansen att få att en vektor avbildas på nollvektorn det är ju att vektorn från början är ortogonal mot linjen. Den vektorn jag ritat här den projiceras ortogonalt på linjen. Då får vi 0,0. Och samma sak vektor som riktar oss åt andra hållet. Den projiceras på 0,0. Så enda sättet att få noll som värde under den här avbildningen det är att, man, att inputvektorn man ska projicera är ortogonal mot linjen. Och ortogonal mot linjen, det är alltså att den ska vara ortogonal mot vektorn 1, 1. Så det betyder att nollrummet till den här linjära avbildningen det är det som spänns upp av någon vektor som är ortogonal mot linjen här. Vi kan ta till exempel 1 minus 1, den jag ritade här. Så nollrummet, det är kan man beskriva så här. Det är de vektorer som avbildas på nollvektorn under den här linjära avbildningen. Det är nollrummet. Och vad är bildrummet då? Jo, det är alla funktionsvärden. Det är ju alla vektorer man kan få genom att projicera vektorer på 1,1. Det ser man ganska lätt, att man kan få vilken multipel av 1,1 som helst. Alla funktionsvärden så att säga, till den här projektionen De kommer ju vara parallella med den här linjen, eller parallella med vektorn 1.1. Och alla vektorer som är parallella med 1.1 kan man få som, som funktionsvärden eller projektioner på det här sättet. Så det betyder att bildmängden, det är alla vektorer som är parallella med 1.1. Och ett sätt att skriva upp det är det här. Så har vi skrivit upp nollrum och bildrum till den här linjära avbildningen. Det är väldigt handfast, konkret, geometriskt vad nollrum och bildrum betyder. här. Och de kan beskrivas så här. Andra exemplet i R3, tredimensionella rummet så tar vi den linjära avbildningen som består i projektion på xy-planet. Så vi projicerar alla vektorer på xy-planet. Vad är nollrum och bildrum till den? Ja, men så fort man tar en snedvektor så här och projicerar ner den på xy-planet så kommer man att få någon vektor här nere som inte är nollvektorn. Enda chansen att få nollvektorn som funktionsvärde det är att den vektor man börjar med att projicera är ortogonal mot xy-planet. Så nollrummet, det är allting som är parallellt med z, axeln då som spänns upp av 001, som är riktningsvektorn för Z-axeln. Så det är nollrummet. Och vad är bildrummet då? Jo, det är lätt att tänka sig att man kan få vilken vektor som helst i xy-planet som projektionen av någon vektor i R3. Så funktionsvärdena till den här funktionen, eller bildmängden, bildrummet till den här linjära avbildningen, det är hela xy-planet. Och det kan man skriva som spannet av 1, 0, 0 och 0, 1, 0. Riktningsvektorerna då för x-axeln och y-axeln här. Så det är konkreta exempel på nollrum och bildrum till geometriska avbildningar, vad det betyder. Nollrummet, det är de vektorer som avbildas på nollvektorn. Och bildrummet är de vektorer man kan få som bilder under den här linjära avbildningen. Och för de här exemplen blir det så här. Då ska vi titta på ett exempel här där vi ska bestämma nollrum och bildrum till en matris eller till en linjär avbildning som ges av en matris. Så vi låter L vara den linjära avbildningen från R3 till R2 som ges av den här standardmatrisen. Ska vi bestämma nollrum och bildrum? Om vi börjar med nollrummet då, så är nollrummet per definition alla vektorer som är sådana att matrisen gånger vektorn blir nollvektorn. Och Dimensionerna måste vara så här. Tre stycken där och två där. Det är helt självklart när vi ser formatet på den här matrisen. För att kunna multiplicera den här matrisen på en vektor så måste vektorn vara en trevektor. Och resultatet av multiplikationen blir en två vektor Lika många rader som i A-matrisen här. Så vi ska, nollrummet består av alla X1, X2, X3 så att matrisen gånger det blir nollvektorn i R2. Så hur löser man ett sånt? Det är ett linjärt ekvationssystem som är homogent. Två ekvationer, tre obekanta. Man gaussar. Så jag tar den här matrisen, 1, 2, 3, 4, 5, 6 och gaussar den. Gauss-Jordans metod, så att vi får en, en radkanonisk matris här. En mat matris på reducerad trappstegsform, färdig och klar. Och vill jag använda den för att lösa det här ekvationssystemet så får jag tänka mig att det efter matrisen här eller sist i matrisen finns ett högerled som bara består av nollor. De nollorna ändras ju inte när jag gaussar här så att jag behöver inte ens skriva upp dem. Jag vet att de där nollorna är kvar precis som tidigare när jag har gaussat färdigt. Så det gäller bara att dra rätt slutsats här och det gör jag genom att titta på... Vi har tre kolonner. En, varje kolonn svarar mot en variabel, x1, x2, x3 och det finns en kolonn här som inte har en ledande etta, x3-kolonnen. Det betyder att x3 kan jag då välja fritt. Så det här ger mig att lösningen kan skrivas som att X3 är något reellt tal, T. Och om X3 är T, så måste sista ekvationen då, om jag tänker mig ett högerled av nollor här, så betyder den sista ekvationen att X2 plus 2X3 är 0. Och flyttar jag över de där två X3 till andra sidan så ser jag att X2 måste vara minus 2x3, men x3 är ju t. Och så gör jag samma sak i första ekvationen. Den betyder ju att x1 minus x3 är noll. Högerledet är 0. Så det betyder att x1 är lika med x3. Så x1 är t. Så här har vi lösningen, lösningsmängden till det här ekvationssystemet. Så det här är en beskrivning av nollrummet om vi lägger till att, att t får vara vilket reellt tal det vill. Ofta skriver man nollrummet antingen så här att jag får skriva det som mängden av alla, alla x1, x2, x3 som man kan få genom att ta T gånger den här vektorn 1 minus 2 1. Jag bryter ut T här och skriver T gånger en vektor. och Den vektorn blir då 1 minus 2 1. Så ofta skriver man nollrummet så. Men med hjälp av vår beteckning som vi har använt tidigare, span eller linjärt hölje så kan jag lika gärna skriva det här nollrummet som spannet av den där vektorn 1 minus 2, 1. Så nollrummet beskrivs egentligen bäst så här. Det där är en bas för nollrummet, den vektorn. Och vi ser att nollrummet i den här linjära avbildningen det är en linje genom origo i R3. Så det är nollrummet av den linjära avbildning som ges av den matrisen. Så vi tittar på bildrummet då? Så det är samma linjära avbildning, samma matris. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bildrummet per definition det är alla y1, y2, alla två vektorer, alltså, vektorer i R2 som kan skrivas som matrisen gånger någon x-vektor. Alla y1, y2 jag kan få genom att ta matrisen gånger någon vektor i R3. Eftersom den här matrismultiplikationen fungerar så, vi har ju sett det här många gånger tidigare, så det kommer inte som en överraskning nu för någon av er, att den här matrismultiplikationen är samma sak som den matrisen gånger den vektorn, är samma sak som x1 gånger första kolonnen i matrisen plus x2 gånger andra kolonnen i matrisen plus x3 som tredje kolonnen i matrisen. Kolla det själva om ni inte tycker det här är busenkelt, att det blir verkligen så. Det jag har sagt det förut, men jag säger det igen, kolla upp så att ni förstår att det här är precis samma sak som den matrisen gånger den vektorn. Det kan skrivas på det här sättet. Det är elementärt, det är lätt, men man måste kolla igenom det så att man är med på det. Så bildrummet är allting, y1, y2, som kan fås genom att man kombinerar matrisens kolonner på det här sättet. För några konstanter eller för några tal, x1, x2, x3 eftersom matrismultiplikation fungerar så. Så det, Då har vi direkt en beskrivning av bildrummet till den där matrisen eller den där linjära avbildningen som spannet av kolonnerna i matrisen A. Det här är en beskrivning. Av det. Vi ser redan här att det måste vara delrum till R2. Det är bara en sak, och det är ju att det här kanske är en onödigt utförlig beskrivning. Det är inte säkert att de här tre vektorerna är linjärt oberoende. Och om de inte är oberoende då kan man kasta bort någon av dem, eller några av dem och fortfarande få samma bildrum, samma spann. Så för att göra en bra beskrivning av bildrummet så vill vi skriva bildrummet som spannet av några vektorer som är linjärt oberoende. Och hur kollar vi om de här tre är linjärt oberoende? Jo, vi löser ekvationssystemet här. C1 gånger den första plus C2 gånger den andra plus C3 gånger den tredje, lika med nollvektorn, ska ju bara ha den triviala lösningen. Då är vektorerna linjärt oberoende. Så hur kollar vi det? Jo, vi gaussar. Så vi tar matrisen, gaussar den med Gauss-Jordans metod och får slutmatrisen här. Och nu har jag underförstått, då för att lösa det här ekvationssystemet, så är det underförstått att det finns ett högerled här av bestående av nollor som bara följer med och inte ändras under gaussningen. Så det står nollor till höger där. Då. När jag ska tolka resultatet av gaussningen så får jag komma ihåg det. Här ser vi då att ekvationssystemet har icke-trivial lösning faktiskt. Vi kan ta nämligen den tredje variabeln, här, den tredje obekanta, kan vi ta som t, om vi vill. Så det betyder att C3 här kan vi ta som T som inte är noll. Det får vara, kan vara vad som helst. Och för det valet av, av C3 som vi gör så kan vi räkna ut C2 och C1. Som en C3 garanterat har vi fritt val på så C3 kan vi välja så att den inte är noll. Och det betyder då att vektorn 3,6 kan vi lösa ut som en linjär kombination av de andra två. Vi kan flytta över dem till andra sidan och få 3, 6 uttryckt som en linjär kombination av 1, 2. 1 och 2, C1 och C2, ska vi se, de första kolonnerna här de är däremot linjärt oberoende, för de har var sin ledande etta här. Så de är linjärt oberoende. Men den tredje kolonnen, den fick en, en, en koefficient, C3 här som kunde väljas skilt ifrån 0, så den kan vi lösa ut som kombinationer av de första två. Så det betyder att i den här spannbeskrivningen av bildrummet så är de här tre vektorerna, mängden av de här tre vektorerna är inte linjärt oberoende. De är för många. Och vi kan kasta bort 3,6 och få samma spann. 3,6 tillför inte någonting som inte redan finns med 1, 4 och 2,5. Kastar vi då bort 3,6 så kan vi beskriva bildrummet B som spannet av de första två kolonnerna i matrisen A. Så vi ser att bildrummet är tvådimensionellt. Det här är en bas för bildrummet B. Så då har vi analyserat nollrum och bildrum till en linjär avbildning som har givits av en matris. här. Man, ibland talar man då om nollrum och bildrum till den linjära avbildningen och man talar lika gärna om nollrum och bildrum till matrisen. Och har vi gjort det. Vi observerade ju nyss att man kunde göra samma gaussning för att få en bas till nollrummet för en matris och en bas till bildrummet. Så båda de där problemen kunde man lösa med en och samma gausselimination. Vi ska titta på ett exempel till bara för att visa hur, hur det blir. Då. Så jag vill bestämma nollrum och bildrum till den här matrisen som står här. A. En 3 x 4-matris. För att bestämma nollrum och bildrum till den här matrisen så gaussar jag matrisen. Det vill säga jag gör Gauss-Jordans metod på den här matrisen och slutar inte förrän jag är färdig och har en matris som är på reducerad trappstegsform eller radkanonisk form. Och Det blir den här. Ni får gaussa själva och se att ni kommer fram till den här. om ni gör det. Och Sen såg vi att nu ska vi tolka den här gaussningen först i termer av nollrum och sen i termer av bildrum. Så först skulle vi kolla då om det här är koefficientmatris, om det här är koefficientmatris för ett homogent linjärt ekvationssystem. Så står det ju nollor i något högerled här som jag bara underförstått, som jag inte skriver upp. Och de nollorna följer bara med hela tiden när jag gaussar så de står till höger här också. Och då kan jag läsa av lösningen här när jag har gaussat slut. Då. Så X4 måste vara lika med noll, står det i exempel på sista raden. Så att X4 är noll. X3, det är mot, den variabeln X3 då svarar mot en kolonn här utan ledande etta. Så X3 får jag välja fritt. Så X3 är T. Och när jag har valt det, X3 som T så ger mig andra ekvationen här att X2 minus 2 X3 plus 0 x4 är lika med 0, så jag kan flytta över de där till andra sidan och få ut att x2 måste vara 2 t. Och på liknande sätt så blir x1 samma som x3, det vill säga t. Så för alla t, om vi låter t genomlöpa de reella talen så är x1, x2, x3, x4 som jag får på det här sättet. Det blir de lösningar till, till det homogena systemet. Så det utgör nollrummet. Och jag vill ju skriva det här på vektorform så jag kan skriva det här som t. X, vektorn x1, x2, x3, x4 blir då t gånger vektorn 0. Så det betyder att nollrummet det är spannet av vektorn 1, 2 0 eller det linjära höljet av vektorn 1, 2, 1, 0. Så nollrummet till den här matrisen, det är det här. Nollrummet har dimension 1. Det är ett dimensionellt. Det här är en bas för nollrummet, den vektorn. Och eh, Dimensionen för nollrummet är 1. Ska vi titta på bildrummet då? Bildrummet till den här matrisen det är allting som spänns upp av matrisens kolumner, Så det är spannet av de här fyra kolomnerna. Och För att kolla om de är linjärt oberoende så ska jag lösa ett homogent ekvationssystem. Och Jag har redan gjort gaussningen här. Och Eftersom vi inte har någon ledande etta i kolumn nummer tre så kan den här tredje obekanta väljas fritt. Så Den kan vi alltså få att vara, inte noll. Så vi får icke-trivial lösning och speciellt kan vi ta den här tredje koefficienten skild från noll. Så det betyder att den tredje kolonnen här kan skrivas som en linjär kombination av de andra. Så det betyder att bildrummet, det är spannet. Det är per definition spannet av alla fyra kolonnerna här. Men de fyra kolonnerna är inte linjärt oberoende så de utgör inte en bas för bildrummet. Men bildrummet, vill jag ha en bas för bildrummet så tar jag bara kolonn 1, 2 och 4. Kasta bort nummer tre och Då får jag tre, en mängd av tre vektorer som är linjärt oberoende som spänner upp bildrummet, en bas för bildrummet. Så Det betyder att bildrummet till den här matrisen A det är spannet av första kolonnen... Där ska det stå nolla. Andra kolonnen. Och sista kolonnen. Ett. 4, 3. Så ser vi att bildrummet till den här matrisen är ett tredimensionellt delrum till, till, till R3. Och det betyder att det är hela R3. faktiskt. Så Ska vi titta på det här sista med dimensioner av nollrum och bildrum? Här såg vi ju att vi gjorde för att bestämma baser för nollrum och bildrum så tog vi matrisen gjorde Gauss-Jordans metod och så tittar vi på de ledande ettorna här. Varje kolumn som saknar en ledande etta det gav upphov till någon koordinat man kunde välja fritt här. Det vill säga, det gav en dimension i nollrummet. Och varje kolumn med ledande etta det gav upphov då till en basvektor i bildrummet. Så. Om man tar en, en färdiggaussad matris här och räknar antalet kolumner, kolonner utan ledande ettor plus antalet kolumner med ledande ettor då behöver vi ju få totala antalet kolumner i matrisen här. Och det är precis vad man får. Ja. Och Det kallas för dimensionsatsen för linjära avbildningar. Så här blir det. Så i en matris varje kolonn utan ledande etta ger upphov till en basvektor i nollrummet. Varje kolonn med en ledande etta ger upphov till en basvektor i bildrummet. Och antalet kolonner utan ledande ettor plus antalet kolonner med ledande ettor det blir då antalet kolonner i matrisen A. Så det är det dimensionssatsen säger. Har vi en, en linjär avbildning eller en matris A, så är dimensionen för nollrummet plus dimensionen för bildrummet lika med n, som då är antalet kolonner i den där matrisen A. Dimensionssatsen för linjära avbildningar eller dimensionssatsen för matriser.